1142 eller 1142 i matte 1a. 1154 i matte 1b. Antar också 1b civux också. Okej. Ja. Vi har a. Där, en annan penna där. Vi har a där. Blev det svart ändå. Så har vi 0,3. Addera med 0,25. Vi har två decimaler där och en decimal där. Jag vill göra den till två decimaler också. Så har jag 0,55. Därför 30 plus 25 är 55. Som jag har sagt innan, jag brukar också göra med vertikal. Det är lättare att se för mig, för min del. Men om horisontellt eller vågrätt är lättare för er, samma sak som jag gjorde där i början. Det är också okej. Det är ingen skillnad alls. B. 0,3. Subtraherar med 0,25. Som jag så, jag ska sätta på nolla där så att de blir lika. Så har jag 30. Subtraherar med 25. Det måste vara 0,05. Om vi visar med vertikal. Vi lånar där. 10 blir det. Så 5. Den här blev 2. Därför det är 0. 0,05. Vi tittar på C. C. 0,65. Adderar med 0,2. Vi sätter in 0 där så att det blir 2 decimaler bägge 2. Så 65 plus 20, det måste vara 85. Vertikal, 0,65. Adderar med. Det ska vara adderar med där. 0,20. Så har jag 5, 8 och sen 0, komma. Oj, sen. Det låter för mycket där ute. D. Jag hoppas att det är inte alldeles för mycket för er. D. Då har vi 0,65 igen. Så det är här med 0,20. 0,2 eller 0,20 just nu. Har vi 65 minus 20, det måste vara 45. Vertikal, jag måste gå igenom vertikal också för de som är mer van med vertikal. Som jag då. Vi har 5 där. Och vi har 4. Så vi har 0,45. Ja.